Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi ha något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är lördag, klockan är 5 och det är dags för Skinsen bestämmer. Och denna gång så kör jag tema födelsedag. För att jag har ju fyllt 30 år och Fortnite har ju fyllt 6 år. Så att det är perfekt att köra födelsedag bestämmer mina vapen i Fortnite. Men tumme upp och gilla det jag gör, subscribe på kanalen och använd jättegärna Create for Kebab i toppen. Om ni vill supporta mig så hoppar vi in i videon. Ha det fett! Hej. Okej allihopa, vet ni vad? Vi har samlats här idag för att göra någonting riktigt roligt. Det är ju lördag, eller hur? Då är det ju Skinsen bestämmer och denna gången ska vi köra kategori födelsedag. Okej, för Fortnite har ju fyllt 6 år och jag har ju också fyllt 30 år. Så det är ju perfekt då att fira att födelsedagarna bestämmer. Men, vad ska man då ha för födelsedags skins? Har vi några tips? Alltså det bästa är det var typ en tårta eller ballonger eller presenter. Lil Whip har jag ju där. Men alltså make a hand sense. Det är ju en glass. Man äter väl inte glass när man fyller. Nu behöver vi tänka logiskt. Här är ju presenter. Kan vi tänka oss att detta är en födelsedag eller? Kolla så här chokladask med godisar. Jag skulle ändå säga att detta är semifödelsedag. Vi tar med den. Den kan vara reserv. Det är egentligen alla hjärtans dag. Men vad fan. Man får ju ofta såna här chokladaskar när man fyller, eller? DJ Lama. Vad skulle DJ Lama göra? Lil Whip. Okej, vi tar med han. För det är glass. Man äter glass på sina födelsedagar. Punkt slut. Det bästa hade ju varit en tårta dock. Men jag vet inte om det finns en tårta. Han då? Raketer smälls väl när man fyller. Så här. Det är ju sånt som kan sitta på en tårta. Sånt som ryker. Sånt ljus som bara... Vet. Jag vet inte vad det heter. Är det, make it inte lite sens? Det är väl klart man har det på en tårta. Det är nyår. Nej men alltså vadå? Så. Vad tycker ni? Vad ser detta ut som? Ha? Det är exakt en sån jag menar. Då är det bara något vi i Skåne gör kanske. Så här kanske det är för många då. Så här. Är det sånt man får då? Några sådana här små ljus. Det kanske är mer normalt. Han är alltså kvalificerad. Hon har jag faktiskt aldrig haft med i Skinsen bestämmer. Ska jag ta med henne bara för att man hyr in en clown? Clowner kan ju hyras in till kalas. Eller hur? När man fyller år. Ja, det här skinnet är ju nytt. Jag köpte det på Ria. Vi tar med henne. Vi struntar i killclownen för han har använt 100 gånger. Men hon har aldrig använt så det är lite coolt. Nej, men alltså vad ska jag ta för skins? Det finns ju inget logiskt. Hår med bröd. Det äter väl alla när man fyller år. Man har barnkalas och ute i skogen kanske. Då är det grilla kor med bröd. Ja. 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 Tack så mycket. Hon här. Vadå? Så detta är kalas. Är det födelsedagsskin? Tycker vi det allihopa? Ja, okej, vi tar med en som reserv. Ja, hur många har vi? Vi har 6 skins ändå. 6 stycken födelsedagsskins. Finns det något annat som jag har missat? DJ Wonder. DJ Wonder. Varför är detta födelsedag? Är det för att någon sjunger eller? Tycker alla att jag ska ha med denna? Det är party. Okej, vi tar med han då. Vi tar med en som reserv. Jag fattar varför vi ska ha en lama nu. Det är fan smart. Ska jag ta den laman då eller? Den är fan rolig. Okej, det makar sen. Sån lama som man slår på. Precis, man har sån här ögonbindel och så slår man på en sån här lama som hänger i luften och så smälls det ut godis. Jag har faktiskt aldrig varit på ett sånt kalas. Ja, vad kör vi då? Vi tar väck, alltså hon här känns fett boring. Vi tar väck henne. Jag tycker glassen också känns lite boring så vi tar väck han för han har haft med mycket. Och vad har vi då kvar? Vem ska väck? Korven. Ah, många säger korven. Okej, okay, folk gillar väl inte korv med bröd. Då tar vi väck korven. Här har vi alltså våra 6 födelsedagsskins. Okej, okay? Han är ju med för att, ja, han är glad och födelsedagsaktig. Men, finns det någonting här som makar sense då? Rarity-mässigt. Han här kan ju vara blå. Han kan vara blå, okej. Okay? Han här kan ju vara grön. Det makar sense. Han här kan ju vara lila. Det makar sense. Hund dock. Hon är ju en blandning av allt möjligt. Så att, ja... Han här kan vi göra till legendary genom att göra så. Och då kör vi den här som gråa. Det finns ingen logisk förklaring varför den är grå. Och så kör vi den här på mythic slash exotiskt. För att ja, men det ser ut som ett mythic slash exotisk skin. Så vad har vi då? Jo, vi har alltså gråa vapen, gröna vapen, blåa vapen, epic vapen, legendary vapen och mythic slash exotiskt. Och så sätter vi det på random och så kör vi. Okej allihopa, då kör vi här då. Skinsen bestämmer födelsedag. Först ut är lama. Det här är legendary vapen. Hör mig och så nu va allihopa. Inget konstigt som hörs va. Vem fyller år? Jag har ju fyllt 30 och sen har ju Fortnite fyllt 6. Så att vi firar 36, jag och Fortnite. För vi brukar lägga ihop vår ålder. Fattar ni eller?
Vi är 36 tillsammans. Vad skulle jag gjort utan Fortnite och vad skulle Fortnite gjort utan mig? Jag fick till och med ett mail av Fortnite där de sa You have been an important part of Fortnite's journey. Och sen massa annat som jag inte kan säga. Jag har varit en viktig del av Fortnites resa. Jag vill ju bara konstatera en grej. Alltså back in the days när jag gjorde Kingsen bestämmer, då körde vi alltid med att jag fick döda med bollarna. Jag fick döda motståndarna med bollarna. Så att jag hoppade upp och slängde ut dem med en boll. Även om det inte var rätt rarity, alltså epic på bollen. Och det borde egentligen vara likadant med den isväggen. Eller hur? Vad fan vill han? Stör jag troggen? Alltså han här måste fan dö. Han är död. Så jag. Oh my god. Det är så vi rullar på KB AB. Det där är legit. Ja, jag vet att jag har epic pump. Men är det stream snipers så är det fine. Alltså jag kan inte gå runt och få massa grejer av folk och sen inte döda dem. Alltså då kommer jag bli permaband. Så jo, det är legendary. Jag får ju inte döda någon riktig person med epic. Eller hur? Man kan inte gå runt och droppa mats till mig. Fattar ni? Jag kommer ju bli permaband. Vill ni se mig bannad eller? Ska du inte gå i pension snart? Brr. Ja, okej, okay, jag är 30, men vad fan, pension. Kan en pensionär göra så här? Nej, det tror jag inte. Triple goddammit edits. Och vad är min upgrade-maskin? Jag behöver en upgrade-maskin. ASAP. Quad-edit. Alltså jag kan göra quad-edit. Men jag vill inte slösa mats. Okej. Okay. Hade jag haft oändligt med mats hade jag gärna gjort quad-edit. Hur många av er kan göra en quad-edit då? Kan ni göra en quad-edit? Skriv 1, 2, 3. Det känns ju som att quad-edit känns här. Ja, men det är typ ingen som kan det. Alla bara säger att man kan det. Plus jag då som faktiskt kan det. Men jag har inte mats. Eller jag vill inte slösa mats. Brrr. Tap the cap. Jag får lite legendary här eller? Jag tar den. Vänta, vad är det? Jo, vi tar den så. Vi huttar bollarna. Jag behöver inte ens dem länge. Så, bollarna är offrade. Och så upgradar vi den. Rip gold. Och där har jag min fulla loadout på legendary. Och vi är Gucci. Vi är Gucci. Nu kör vi. Det här kommer att bli en one shot. Men jag har faktiskt glömt att fråga dagens fråga. Dagens fråga är ju, vilken rarity kommer jag vinna med? Kommer jag vinna med gråa, gröna, blåa, epic, legendary eller mythic slash exotisk? Jag vet inte hur jag glömde fråga den frågan innan. Det var nu bara för att jag missade när jag höll på att landa. Jag tror att det blir en one shot på legendary. Förra veckan blev det ju en none shot eftersom det inte blev en one shot. Så egentligen den ni behöver, jag röstar på egentligen none shot eller one shot. Och för er som inte vet vad none shot är så är det ju när jag inte vinner med något. Alltså när jag har kört med 6 stycken skins. Och det är ju alltså worst case scenario. Och jag har inte skjutit ett enda skott i detta gamet. Just det, jag dödade störiga troggen. Det var det enda jag gjorde. Pizza tar man ju hellre. Sås. Nu kör vi. Alltså kan jag hitta något folk eller vad är detta? Här har vi en. Okej. Okay. Så ja. Get shit on. Ja, han flög. Han träffade den in i mig. Det här är ett svett. Oh, jag är död. Jag är död. Jag är panik. Jag är död. Hur kommer han in i mig? Hur kommer han in i mig? Vad är det där för jäkla svettulle? Vad är det? Alltså det vapnet. Remova det från spelet. Varför finns sticky granit? Det är så OP och broken. Alltså det är för OP. Kan alla bara fan skriva ett mail till Epic Games och säga att det är för OP? Okej, då kör vi här då. Mythic slash exotisk. Då där ser jag en exotisk PNG. Då kommer min fråga som alltid. Hur hittar jag nycklar? Hur hittar jag nycklar? 2023 Fortnite. Jaha. Är den där nere? Är det en riktig eller fake slurp? Truck. Är det Frenzy man köper nycklar? Varför landar jag inte i Frenzy då? Är den fake? Alltså än idag vet jag inte varför de lägger till fake slurp trucks. Vad är grejen med att lägga till fakeade slurp trucks? Gillar de en jäkla celler? Ooh, ballonger. Vad är det jag ska lägga till som kommando? Då ska jag alltså försöka gå in här och joinka denna mythiken då. Att jag får nycklar här. Vilket guld har jag? Nej, jag har inte så jävla mycket guld. Nej, jag kan inte offra mer. Alltså tror vi på detta eller? Har jag några believers? Har jag några believers? Alltså kan inte jag komma in här på något sätt? Det här var det värsta. Spräng, ja men jag har ju ingen spränggrej. In här. Åh, jag får inte döda han.
Och där har jag den. Det är nytt försök. Kommer han snabbt ner eller? Där har vi han. Den tar vi. Nu är det stressigt här. Alltså jag trodde inte jag skulle komma så här långt. Men jag ska vara ärlig. Okej, vilken är bäst? Är det dags för... Ja, det är fan dags för kit. Det är dags för kit. Så. Charge är asbra. Alltså alla som har kollat på mig i 100 år vet att jag är sämst med charged. Alltså jag kan vara sämst charge-användaren i världen. Jag tror det är för att jag laddar den för länge. Ja, man kanske ska mer köra lite så här kortladdningar. Och bara skicka iväg ett skott snabbt. Jag har vi uppe i vapnet. Nej, alltså jag tror... Det är inte ofta jag säger att jag är dålig på något vapen. Men alltså... charge är en annan femma. Sås. Då är det dags för vinna då. Blir det en win? Där har vi första killen. Vi går för andra med. Han sprang in. Åh, jag får inte döda han med mitt vapen. Oj, jag tryckte fel. Men alltså... Alltså, var väl den plebben då? Två kills. Oj! Ja? Vad fan är det? Är jag under vatten här eller? Det här var konstigt. Jag har hittat en bugg! Ja, varför tror jag den? Man får ingen HP. Ja, jag trodde man fick HP av denna. Jag hittade en glitch! For me! We were just kids when we fell in love. Of the aim. Oopsie daisy. Okej. Alltså, är ni redo för denna two-shoten nu eller? Har ni gjort er mentalt förberedda för denna two-shoten? Har vi någon här eller? Hör ju någon. De jagar ju någon. Vem jagar han? Fan, det är en pleb som går runt här! Edita då, så kommer jag dra dig rakt i fajan. Stay alive! Yes, box! Vi är Gucci! Varför sandwichar de på mig för? Vi går upp! Aha! Aha! Det var snyggt. Keb on fire. Alltså är det där en pleb eller är den riktig? I botten. Bra. Jag har noll mats. Jag har mats men jag har noll heals. Jag vet inte vad jag kom på nu. Och att jag har ju för fan min augment här. Hur kunde jag glömma den? Nej, jag kan fan slösa mer. Gain a balloon while you jump. Är det något man vill ha? Är det något man vill ha eller? Gain a balloon when you jump. Alltså vad är det här? Det här har ju blivit. Varför alla på mig? Här har vi första killen. Och. Alltså inte fler. Snälla, vad är det som händer? Kan jag få chilla lite eller? Jag är ju för fan min livs bästa form. Sitter det någon här någonstans? Någonstans var det ju som sköt. 4 kills. Keb on fire idag, eller hur? Det där är ju ett svett. Det där vet man är ett svett. Jag dör. Nej alltså. Oh crap. Okej allihopa. Lila vapen. Lila vapen. Jag har mitt lila vapen. Boom boom boom. Fan vad jag är glad att jag har hittat den här lila grejen här. Alltså här landar ju inte en kotte. Det är bara, alltså jag landar ju bara här nu. För jag vet om att man kan köpa detta vapnet. Jaha, nu ska jag väl bara gå och loota här tills det är endgame. Jag har ett meddelande till min redigerare. Kommer jag bara loota här tills det är endgame. Jag bara hoppar över allt. Okej.
Och nu kommer den här. Nu kommer killen. 44. Alltså är det en sån bot som springer runt här eller är den... What? Jag trodde fan det var en sån där bot som går runt här inne. Det var en riktig spelare. Eller ja, det kanske var en botspelare. Men jag trodde det var en sån. Någon sån som går runt här och vaktar typ. Guard. Här har jag lite Gucci-vapen. Där har vi den. Så, nice. Vi är Gucci. Idag är du bra. Ja, ja fan. Jag har ändå varit ganska bra idag om jag får säga det själv. Faktiskt. Det har gått bättre idag än vanligt. Det kan väl alla hålla med om. Alltså även om jag inte har vunnit så har det ändå gått bra. Jag kan mina triple edits. Bra. Ja, vad är det då? Skjut inte ett skott och sen leker Allan Ballan. Ut med dig. Fram med dig. Vem var det som kastar? Här har vi fight. Första fighten denna matchen. Alla vi som älskar Kebbe klappar nu. Boom. 80. Vi lägger en boll. Offra en boll fram. Boom. Och han går ner. Och sen så tar vi över hans vägg. Där. In i hans box. Och över trapp. Nej, han kommer edita. Där kommer editen. Han kommer edita igen. Där kom den. Och där är han död. Så. Vi bara väntar ut. Ta det lugnt. Känn efter. Och sen kan man dra en takedel. Bara fatt. Och så öppnar han upp denna här till mig. Det gillar vi. Jag får upp allt utom det jag ska få upp. Vill han där bråka med Kebbe den stora eller? Ha? Ja, nu har du elvispen på dig. Han är död. Nej, snart kommer jag dra han i facet. Jag bryr mig inte. Okej? Okay? Ja, men jag kör. Så här gör vi på Kebbe AB. Boom. Mm, just det. Så han är ett steg längre! Jaha, nu är det dags för grönt, grönt, grönt. Jag hittar bara grått, grått, grått. Fan vad nice. Det här var ju fan en grön. Noll av noll lådor, det gillar vi. Noll, ingen låda där heller. Där har vi något grönt. Där har vi upp i vapnet. Sticky grenade launcher. Mest broken vapen just nu. Var det ingen som landade här eller? Det kändes ju som det var 100 pers som landade här. Eller landade alla och drog direkt. Okej allihopa. Är vi redo för blå, blå, blåa skor? Är det någon som lyssnar på Elvis eller? Elvis Presley. Ja. Jag behöver upgrada. Fan, upgrada då. Där tror jag man kan upgrada va. Kolla nu här när jag går där ner. Jag fattar inte vad man upgradar. Här någonstans upgrada va. Här. Tack. Rip gold. Så ja, nu kör vi. Nej, offra en boll på det. First shotgun. Jag har typ ingen heal. Den är så jäkla dåligt. Jag fattar inte varför jag går runt med både rocket jam och bollarna. Det är helt meningslöst. Jag behöver ju heals. Jag är tvungen att ta den med så. Och så huttar vi den sås på pärran. Vilket seg game! Oh my god! Alltså, men alltså, varför funkar inte min mus? Ett helt game gick jag runt och gjorde ingenting. Varför smyger de på mig? Okej allihopa, sista försöket. Last try. Det är gråa vapen. Åh, oh, just det din plebb. Alltså, kan jag vinna detta med gråa? Då heter jag Barbar. Finns det tro på kärlek allihopa? Alltså jag blir galen, var kommer han ifrån? Varför går han upp där? Va? Men på riktigt? Vad är de här tre sista gamesen? Alltså vet ni vad? Det blir en nunshot. Men ja, se detta på YouTube. Dra en fet stöd, like, subscribe på kanalen och använd create code kebab i toppen. Så ses vi nästa video. Ha det fett. Bye.